Då var vi framme vid interpellation nummer 10. Sammanhållet ansvar för städningen av vården. Och interpellanter är Marie Morell, Moderaterna, och Anders Eksmo, Kristdemokraterna. Och det är även den ställd till ansvarigt regionråd. Och jag frågar regionfullmäktige om interpellationen får ställas. Och då lämnar jag ordet till en av interpellanterna, Marie Morell, Moderaterna. Varsågod, Marie. Ja, tack så jättemycket, och jag får också tacka Margareta, hon satt bakom pelaren och gömde sig där, för svaret på interpellationen. Det kändes som en relevant fråga att följa upp. Vi har ju haft frågan om, och vi kommer tillbaka till vårdskador lite senare, vi ska anmäla en motion kring det här med städning uppe tidigare. Och det var bland annat en revisionsrapport som vi hade uppe för, ja, det är knappt ett år sedan vid det här laget. Och den debatterade vi och diskuterade vi bland annat i regionstyrelsen. Och det här med städning är ju en väldigt viktig fråga naturligtvis i hälso- och sjukvården. Vi behöver ha välstädade lokaler för att inte sprida smittor och påverka möjligheten till patienterna att bli friska. Och städningen är också en fråga som kommer tillbaka ofta när man ska diskutera vem som ska göra vad i vården egentligen. Och det finns naturligtvis, det har varit lite olika tradition. Det har varit så att man har gjort det själv som inom vårdpersonal, och man har städat lite sig och lite så, och kunskapen kanske har varit lite ojämn emellan varven. Sedan ett antal år tillbaka så har vi ju en tradition över att ha olika bolag inne som städar lokaler, men det finns också samtidigt ganska mycket städning som fortsatt ändå utförs av den egna vårdpersonalen parallellt med den mer professionella städpersonalen, om vi får kalla dem för det. Och det här var väl en av de sakerna som delvis kom fram i den här revisionsrapporten. Att det kanske är lite otydligt ibland vem som ska göra vad, och att det också kan missas viss städning som också då kan leda till bekymmer och besvär för patienten i vården. Vår fundering då på regionfullmäktige eller regionstyrelsen var ju om det inte är så att vi kanske behöver lyfta kunskapen och kompetensen hos alla som är involverade i städning. Oavsett om man är anlitad av ett företag eller om man jobbar in i hälso- och sjukvården som vanlig vårdpersonal eller inte. Och att man behöver ha någon mer samlande funktion som faktiskt står för kompetensöverföring och kompetensutveckling kring det här med städning. Det kanske känns banalt som att det där är väl ingenting att lära sig. Det är väl bara att torka lite så blir det rent. Men ja, riktigt så enkelt är det väl inte alla gånger. Utan man behöver faktiskt ha ganska bra kunskap över hur man städar på ett sätt som faktiskt gör att det blir rent också. Vi lyckades med gemensamma krafter, ser jag inte Helen här, att identifiera ett liten attsats där som vi fick igenom på regionstyrelsen. Och det handlade om att i samband med den översyn som finns av hela städarbetet och även en upphandling, att identifiera om det skulle finnas någon som skulle kunna ha ett mer sammangripande och sammanhållande ansvar. Och därför så är min fråga i interpellationen här om det har uppfyllts. Om det har kommit på platsen. Och det var ju lite grann med anledning av att det har faktiskt skrivits en hel del om det här med smuts på sjukhus. Framförallt av en av våra stora kvällstidningar som hade det som sitt stora huvudnummer för någon månad sedan ungefär. Och där man lyfter fram att det kanske är smutsigare på våra sjukhus än vad vi vill tro ibland. Jag som sagt ser att man har valt att avvakta lite grann tills det att vi får både en ny entreprenör på plats och också att vi ska börja jobba än mer med vårdnära service. Så jag tror att vårdnära service är ett viktigt område. Vi har ju påbörjat det i det gamla landstinget och regionen sedan flera år tillbaka att låta olika typer av vårdpersonal vara med och stötta i att arbeta med förrådstjänster till exempel. Och nu finns det ett mer utarbetat koncept tillsammans med den nya entreprenören ISS att också jobba med fler städtjänster. Så jag ser ju med tillförsikt fram emot att vi nu kommer att kunna få ett mer samlat grepp kring det här med städning och att vi också tydligt kan sprida kompetensen och kunskapen kring en bra städning till alla de som är involverade i det arbetet, oavsett om man är anställd av det
formella städbolaget eller bara utför lite städsysslor nu och då på sin vårdavdelning. Och då går ordet vidare till Margareta Fransson, Miljöpartiet. Varsågod, Margareta. Tack så mycket, och det är bra tycker jag ändå att vi får debattera och diskutera städning igen. Jag tror alla vi kommer ihåg de debatter vi hade för inte alls länge sedan, och där redogjorde ju du för Marie utifrån revisionsrapporten. Jag tror också att vi alla kommer ihåg läkaren Björn Bragé när han berättade för oss alla hur var det på sjukhus när man själv var patient och såg smutsen på våra sjukhus. Jag måste också säga där när jag såg att den här motionen kom in att jag känner också en väldigt stor frustration, och det vill jag vara ärlig med, för att städ är ju en väldigt viktig del i någonting som jag tycker att vi har en väldigt stor förbättringspotential i, och det handlar om patientsäkerhet, patientsäkerhetskulturen och att undvika vårdskador. Och där kan jag känna att vi som region och ansvariga politiker borde nog vara lite mer självkritiska. Jag tänkte också när Rebecka Hägg och jag, vi hade ju förmånen att få vara i Jönköping den 16 november och diskutera med IVO, Inspektionen för vård och omsorg. Och där är det också intressant nu när Riksrevisionen har kommit fram med en rapport då som säger att IVO, hos dem ökar handläggningstiderna för att utreda enskilda klagomål. Men den egna kontrollen, den tiden minskar. Och ser man då utifrån ett patientsäkerhetsperspektiv så är det inte optimalt. Då menar jag inte för att vara tydlig att sätta enskilda klagomål mot tillsyn mot varandra. Men jag tror att vi behöver ta ett brett grepp, inte bara vi som regionstyrelse utan också fler nivåer för att vi ska komma bukt med både smuts men också patientsäkerhetsfrågor på ett, så att det kommer tydligare och högre upp på dagordningen. Och då är replik begärt av Marie Morell, Moderaterna. Varsågod Marie. Det var riktigt så kort var det. Ja, och jag tror att vi som sagt, jag tvivlar inte på att vi är överens om själva vikten av den här frågan. Men då kan jag väl ändå återigen spetsa den frågan och fundera över hur går det nu tillväga då för att man ändå ska kunna få ett lite mer samlat ansvar när vi också både nu börjar med vårdnära service och ISS kommer in som ny entreprenör och så vidare. Har du fått någon återkoppling på hur man nu tänker sig att kunna verkställa och ta det här helhetsgreppet? Det är ju ändå inte jättelång tid kvar innan det här ska sättas i sjön så att säga. Nej, jag ska säga att den återkopplingen har jag än så länge inte bett att få, utan jag har avvaktat lite mer frågor som ligger på bordet. Men den ska du få så fort jag får den. Jag vet ju också att Kajsa Karro kommer att följa det här i hennes utskott. Så att det här kommer vi ju möta på flera olika sätt. Men jag vill också vara tydlig med att det inte bara handlar om städning, utan jag vill ändå lyfta upp det så att det handlar om att undvika vårdskador. Och då ett avslutande genmäle av Marie Morell. Varsågod. Nej, och det är ju naturligtvis det övergripande målet. Men jag tror att det är som man ibland brukar kalla en lågt hängande frukt, som det så fint heter på sådana här språk, för att kunna vässa välfärden. Eller vad säger du, Margareta? Så att ja, jag tror att det är en enkel sak att börja med att få lite bättre ordning och reda på detta, så kan vi kunna lösa det här mer långsiktiga problemet med vårdskador också. Tack. Och då var det slut på det replikskiftet och vi går vidare på talarlistan, och nästa som har begärt ordet är Emil Broberg, Vänsterpartiet, och efter honom Anders Eksmo, Kristdemokraterna. Varsågod Emil. Tack för det. När det gäller den här interpellationen som Moderaterna lyft, så tycker jag att det är alldeles utmärkt att man från fler håll också lyfter frågan om hur städningen ska se ut och hur det ska fungera, och vi gör det på ett bra sätt. Vi från Vänsterpartiet har ju tidigare haft en motion som vi behandlade här i fullmäktige som också berör de här frågorna. Det reportage som man hänvisar till i interpellationen som publiceras i Expressen var ju intressant att följa och läsa
utifrån flera olika perspektiv. Dels för att det gav ju en väldigt bra bild av hur städningen av bland annat våra sjukhus eller välfärdsinstitutioner ser ut och fungerar idag. För att ja, under de villkor som blir när man upphandlar och pressar priserna så hårt i de här verksamheterna. Det gav ju också en väldigt bra bild över de arbetsvillkor som de som städar arbetar under den tidspress och under de ganska usla arbetsvillkor som finns inom stora delar av den branschen, i alla fall som det och som inte minst belystes i det reportaget. Och när det gäller då städningen här i Östergötland så tänker jag att när man läser både interpellationen och inte minst interpellationssvaret så utifrån det perspektiv som vi har kring de här frågorna så tänker jag att jag blir lite bekymrad för jag tycker att man är på väg in i fel väg i ännu högre utsträckning när man dels då säger att man är så nöjd och glad över att det här är upphandlat och utförs av någon annan än oss själva och att man inte har integrerat det tydligt i den övriga verksamheten. Och sen när man ytterligare pratar om att man ska bryta ut delar i det som man kallar vårdnära service och se, finns det patientnära omsorg eller liksom städning som man kan göra också på något annat sätt? För att städningen handlar ju väldigt mycket om att få en välfungerande städning som är anpassad efter verksamheten och de verksamheter som har väldigt olika, alltså de har olika behov, olika tider på dygnet, olika dagar, olika patienter och olika sjukdomar. Alltså det är en väldigt komplex fråga där med städning, vilket gör att det är svårt att komma till rätta med det. Det är svårt att hitta bra lösningar. I synnerhet så blir det ju svårt när man styckar upp det och ska reglera det i avtal och upphandlingar. Det blir svårt när man ska ha olika personer som ska göra olika insatser. När man inte kan arbeta som team och jobba i arbetslag där man kan se behoven tillsammans och städa där det behöver städas. Och faktiskt nyttja då, som precis som Marie säger, så är det inte att vem som helst kan gå in och torka av lite så blir det rent. Utan det krävs, det är ett yrkeskunnande att kunna städa på ett bra sätt och inte minst när det gäller inom hälso- och sjukvården. Vi vet ju, och har jag också sagt i den här talarstolen tidigare, att de goda exempel som finns när man har lyckats att pressa ner vårdrelaterade infektioner kopplat till städning så är det ju till exempel Sankt Görans sjukhus som är en privatdrivet sjukhus. Men det första de gjorde när de tog tillbaka den här, eller när de tog driften över sjukhuset så införde ju de då att de tog tillbaka städningen i egen regi, kopplade ihop det med den egna verksamheten och hade ett tydligt kvalitetsarbete för att uppnå höga resultat och har lyckats väldigt bra med det. Man kan se på andra håll även inom hälso- och sjukvården, de ställen där man har gjort ett teambaserat arbete mer så lyckas man bättre med att uppnå de resultat som man vill uppnå. Och det behöver ju då egentligen inte ha att göra med uppenbarligen om det är privat eller offentligt eller om det är privatiserat eller så. Utan det handlar om att vilken organisation man skapar kring det. Kan man skapa en sammanhållen organisation där vi vet att man jobbar tillsammans mellan de olika yrkeskategorierna som finns i vården så kan man uppnå mycket, mycket bättre resultat här. Och dessutom, som en bonus på köpet eller som vad det nu kan vara, så skulle man garanterat också kunna erbjuda de som är anställda bättre arbetsvillkor. För den privata städbranschen är sällan rolig att vara anställd i idag. Så det vill jag bara liksom, man kan inte yrka något, men det är liksom mitt inspel i den här interpellationsdebatten om att det finns faktiskt en annan väg att gå som har visat sig vara både mer effektiv och mer människovänlig. Tack! Tack, och då går ordet vidare till Anders Eksmo, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack för ordförande, ledamöter och åhörare. Jag trodde att Margareta skulle upp där. Det var därför som jag satt kvar så lugnt. Men det är spännande att höra Emil i alla fall ta ett fint exempel från den privata utföraren Sankt Görans sjukhus i Stockholm. Att det är bra med sådana alternativ också. Men jag riktar mig till regionrådet Margareta Fransson först och främst och tackar för svaret. Den första frågan som vi ställde, den är ju tillfyllest besvarad utan vidare städning. Hur fortskrider utvecklingsarbetet? Och
Jag tycker det är väldigt bra att vi delar synen på att det här området har varit eftersatt inom vården. Lite styrmodligt behandlat kanske man kan säga, att det förtjänar ett större fokus, och det är precis vad den här revisionsrapporten också sa, och nu har det kommit till fokus, vilket är väldigt, väldigt bra. Jag är intresserad av att höra din uppfattning då, Margareta, om tidsperspektivet på hur länge ett sånt här projekt behöver fortgå. Den 1 december nu ska det ju börja. Och vad är din uppfattning om när en person eller ett företag då kan, ska vi se vad vi ställer för fråga här, när kan en huvudprocessägare för städning av vårdlokaler liksom utses? Vilket tidsperspektiv ska vi ha där? Tacksam. Och då är replik begärt av Margareta Fransson, Miljöpartiet. Varsågod. Spontant tänkte jag säga 2018, för då tänkte jag bli omvald igen. Har jag inte svar då, så kanske det inte går. Nej, men alltså, jag kan tyvärr inte ge dig en tid här och nu, för då kanske jag får svårt att hålla det. Men det är klart att det här börjar ju dras i långbänk nu, så att jag kan nog bara egentligen säga, för att ge dig ett svar så fort som möjligt. Vi får helt enkelt, tack så mycket. Vi får återkomma till den frågan. En ny interpellation om något år kanske. Tack. Och med det var det tom på talarlistan, och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Och då frågar jag också regionfullmäktige om vi kan notera att interpellationen är ställd och besvarad.